Så där, det jag börjar med att göra här det är att räkna ut hur stor substansmängd som krävs för att bereda den här lösningen. Jag vet att koncentration är detsamma som substansmängd genom volym. Så substansmängden som krävs för att bereda lösningen är detsamma som koncentrationen multiplicerat med volymen. Och jag har både volym och jag har koncentration här. Så koncentrationen var 0,15 Mol per decimeter 3. Och jag hade att volymen var lika med 200 centimeter 3. Och volymen i det här sambandet ska vara i kubikdecimeter så jag får enhetsomvandla. Så 0,200 decimeter 3 har jag då. Sådär. Och så sen så sätter jag in i det här sambandet och löser ut substansmängden. Substansmängden är lika med 0,15 gånger 0,200. Så 0,15 gånger 0,200. Oj, nu försvann min display här. 0,200 sådär. Och då får jag det till 0,0 3.0 mol här. Sådär. Och när jag vet den här substansmängden så kan jag med hjälp av molmassan tala om massan. Så då har vi molmassan. Jag har två stycken kalium. Och Kalium väger 39,1 plus ett kol 12,0 plus tre stycken syre 16,0 så jag har 2 gånger 39,1 plus 12,0 plus 3 gånger 16. Och den molmassan blir då 138,2 gram per mol. Så där. Och vet jag molmassan. Och så vet jag substansmängden och då kan jag räkna ut massan eftersom molmassa är lika med massa genom substansmängd. Så det betyder att massa är lika med substansmängd multiplicerat med molmassa. Så massan i det här fallet då blir 0,030 gånger 138,2. Så jag tar det här 138,2 och multiplicerar med 0,030. Och då får jag det till ungefär då. Tittar med två värdesiffror så blir det 4,1 gram här. Svar. Massan. Som krävs. Är. 4,1 gram